Tack. Jag gillar att skämta och ha högt i tak och jag sitter gärna 20 minuter kvar på maten och skämtar och tar en kaffe så det är min plats i laget då. Jim tror ju att han är skitrolig, men det är ju, han fattar inte att vi bara... Sen Peter är ju här liksom, alla är speciella på sitt egna sätt. Carl Wallinius studerar något väldigt avancerat och då fick han ju höra det varje middag, varje lunch under en 10 dagars tid i alla fall. Att ingen vet ju vad han håller på med under 2 veckor. Så här plötsligt sitter han och ska ha en tenta. Och, ja, men då kommer ju de här skämten upp som gör i laget att han är den enda med studieskulder och lite sådana jargonger. Så det är väldigt kul. Men ni vet inte ens vad han pluggar? Jo, han håller på att koda. Han kom 5 minuter för sent till ett videomöte för han måste fullföra sin tenta och det... Jag tror ju väldigt på helhet. Jag tror väldigt på att man ska ha balans i livet i förhållande till familj, jobb och idrotten. Och ju bättre man är balanserad och ju bättre man har det, ju bättre presterar man på banan. I vår grupp så alla är ju accepterade och vara den du är och alla får ha lov att ha sin plats i laget, så är det. Det vi har fått ihop och fick ihop detta mästerskapet som vi har fått sen Glenn tog över, det är gruppen. Att hur den går i matcherna så står gruppen samman och håller oss till det konceptet som vi har byggt upp. Och det var en absolut största styrka. När folk misslyckas, för det gör alla, men hur tydlig gruppen är med att det är laget som gör det. Tittar man då som vi gör så kan man jättetydligt se på spelare som kanske haft en dålig match, att matchen efter så är de sig själva igen. Det är ju väldigt fina grabbar alla samman och det är ju som du säger, de står ju väldigt gott tillsammans. De är extremt lojala, visar stor respekt för varandra. Och det är väl kanske det jag allra mest imponerat över i EM och hurdan vi klarar att stå samman i den situation vi är. Något som värmer hjärtat och man blir stolt av. Nya som kommer in och får förtroende, skulle de göra några fel så kommer vi inte såga dem i knäna. Man kan ta ett exempel som Bergendal. Tycker jag, han har inte spelat så mycket hos oss innan eller någonting och han blir en av våra absolut viktigaste spelare. Och liksom, jag tycker direkt avgörande är att vi vinner guld.
which they have done through Mercantile. Han visste exakt vad hans roll var, och det var att gå ut, kötta, få stopp. Och det gjorde han, och då sket han i vem det var framför sig. Man måste få lite sånt här enkla mål. 6 mot 6 är alltid svårt mot alla. Ja, du måste få målvaktsräddningar, Claes. Ja, så är det. Målvaktsräddningar och kontringar. Jag var sjukt förbannad efter Tjeckien-matchen. Det känns som att inte jobba för varandra då, och det var ingenting jag kände igen mig. Vi får inte göra något tekniskt fel nu, för man hinner göra mål på 10 sekunder. Vissa var ändå så här lite halvglada att vi hade spelat lika mot Tjeckien, att vi kom vidare, men... Det är bara att glömma den här matchen och gå vidare in i den nästa runda som kallas för huvudrundan. Vi kan inte vara nöjda med det här, men det här måste vi ändra. Det var infanns lite osäkert. Jag tycker det syntes lite i första halvlek, medan Norge var bra också. Thank you. Sagesen. Wow. Jag satt på hotellrummet och det var det värsta jag varit med, måste jag säga. Vi måste ju faktiskt vinna matchen. Men i andra halvlek så lyfte det här laget igen och visade hur starkt det är. He's been waiting for that all day. Den andra halvleken mot Norge. Ja, jag satt i princip så här och bara njöt. Peters andra halvlek i mål. Där fick han visa exakt vilken världsklassmålvakt han är. Försvaret i allmänhet, Bergendal i synnerhet. En riktig viking. Bergendal och Lagergren. Oh. Aj, aj, aj. Vi spelade fantastiskt försvarsspel i den perioden och egentligen hela matchen. Och Norge kom nästan inte till chanser, och de chanser ni kom så skjuter de på utsidan av mål. Så det vi gör försvarsmässigt är världsklasse och också en av de viktigaste orsakerna att vi vinner. Gottfridsson igen. Oh, he leaves his man for dead. Great breakthrough. And Solstad taught a lesson on that occasion. Gottfridsson! Niem Gottfridsson steps up to the mark for the first time really in this second half. Gottfridsson tar sig förbi sin gubbe, skjuter rakt på Säverås. Det här med att jag tror det är, jag har missat skott framåt. Vi gör bra hemlöp, tror jag, i Karlsbogård, som spelar fram till Albin Lagen som kontrar in ett väldigt snabbt mål. Och då kände jag att jag vinner mot Norge, fast jag tror Lund har fått med 2-3 mål. Ja, är vi alla införstådda så vi snackar med Morse. Vi har vunnit den första teamet 2. Vinner vi nästa teamet 2, sen så vinner vi sista teamet 2! Jag är jävligt smart. Nej, men extremt smart är jag. Nej, men jag försökte i den timeouten förmedla, jag tror vi vinner första 10 minuter med 2 mål. Och då försökte jag bara skapa moral i laget. Sen vet jag så när jag väl går igång sån timeout så blir jag väldigt hej för sånt här. Och jag minns i den här timeouten att jag kollar upp och där står Max där och grinar mig rakt upp i ansiktet. Max speciellt, han tycker det är rätt roligt när jag går igång på mina timeouter. Jag pratar väldigt mycket från hjärtat och magen. Jag tänker inte ibland att det är en kamera eller en mikrofon bredvid mig. Och där får man med det mesta, och då är jag väldigt ärlig ibland också. Och det tycker han är lite kul. Ja, men så står han där med sitt tunna hår. Så då blir det lite så. Ja, men skrattar du då? För jag har bättre hårfäst än vad du har. Så att nej, men det får han gärna skratta åt mig. För jag hade faktiskt en bra idé, tyckte jag. Det här kommer bli bra! Då blev jag till mig, jag tyckte jag som var kul, det var varm. Kan vi stå emot? Här finns ju chansen. Här kommer Sagosen till O'Sullivan som skjuter högt över. Sverige har chansen. Sverige kan kvittera nu. Ja, då måste man nog sätta den här anfallet liksom och sätta press på den. Ja, ja, men det gör man. Här då är ju Vanne fri och han gör mål, och det är 23 lika. Det är lika, Claes. En fantastisk målvakt i andra halvlek i form av Peter Johannesson. Sagosen ser upp. Sagosen skjuter. Han räddar. Och då får han tillbaka. Och Sverige får mål. Sverige får mål. För ett mål, det är Lagergren, det är Gottfridsson. Det är Bergendal, Oskar Bergendal. Det är straff. Nej, jag vågar inte titta. Ja, Oskar Vanne tar den, eller ska den underbara lille Krims ta den?
bli hjälte. Och nu gäller det. Det är en semifinal i potten. Walter Krintz mot Torbjörn Bergerud. 15 sekunder kvar. Sverige behöver seger. Krintz skjuter. I mål! Det är 10 sekunder kvar. Rankin, Sagosen, han missar! Och Norge ut och Norge bort och Sverige ut. Sverige är semifinal. Krintz otrolig, Johansson otrolig. Titta, han gråter, Walter Krintz. Jag älskar Walter Krintz. Nu njuter vi av bilderna. Och det är faktiskt en av de första gånger jag känner i det här landslaget att vi går ut och äger ett lag som Frankrike. Det tycker jag också visar oss som lag, vi som kanske lag och individer, kan vi inte vara hans bästa överallt på varje position. Men som lag visar vi oss att vara väldigt, väldigt starka och vi spelar faktiskt väldigt mycket som ett lag fast vi är ett landslag. Ja, vi har en timeout där tidigare som får väl två lägen där. Vi leder väl med två och de går upp och går på man-man. Vi tappar alltså bollen. Det var ju väldigt olyckligt. Nu fortsatt. Det får inte bli något tekniskt fel. Domaren blåser lite lätt. Andra gången på Pellas där när vi ställer 33-34. Det kommer att bli kvittering för Hakobedika Mem. Och Mem, Stürmer foul. Och räddning! Nej, men där går jag helt på intuition. Jag ser att han vänder sig och tappar balansen. Och då sitter jag automatiskt i ryggmärgen och i liksom bakhuvudet. De olika, vad ska man kalla det, skottvinklarna eller så. Vad som är fysiskt möjligt att skjuta. Och räddning! Han sätter sig på bollen! Han gör rumpräddning! Så min tanke där är väl egentligen bara att jag håller bollen. Vi har vunnit. Och den reaktionen känner man i hela hallen också att det var över. Sen vet jag att Frankrike besvärades lite över att jag höll i bollen, men alltså, nej, det finns ingen domare i världen som tar det domslut där. Jag kan inte huska att det var någon som tog tonen, men jag bara, alla var, detta är vårt, nu ska vi vinna, nu är vi inte nöjd. Det var en väldigt, väldigt speciell känsla, men också en väldigt sån kraft. Truppen var väl förberedd på, som man kallar det, på framgång eller på att göra allt för att vinna. Så det kändes tydligt i omklädningsrummet. Det var fokuserat och jag kommer ihåg Glenn sa det han såg på mig när jag kom in i omklädningsrummet att det var knappt, det var stoneface, byta om och åka hem. Lite kramar och sen koncentrerade vi oss på nästa match. Nu var det lite så oklart som att alla gick in där. Folk var sjukt viktiga med att jogga ner, stretcha, behandling, äta proteinbas och sånt här. Och ingen kände, alltså man kände så att det var ingen som ville ta 4-5 öl och bara nu i EM-final. Förstår du att man, det var verkligen känslan och som vi var att på söndag ska vi slå spanjorerna. Oavsett hur det ska gå så ska vi vinna. Jim Gottfriedsson, who was announced as the MVP of this championship this morning. Nej, men alltså inför Spanien
så var det lite så. Jag själv har varit landslaget sedan 2016, aldrig vunnit mot Spanien. Prince who starts in the right wing. Vi ville vinna finalen, men sen tror jag också det låg lite ilska, lite, alltså väldigt mycket revansch mot just Spanien, för vi har haft så sjukt svårt mot Spanien. Vare sig det var tävlingsmatch eller träningsmatch, så de är sjukt bra, de spelar sjukt bra handboll. In flight pass across and there's a great save down low by Palika. Crossbergard will come off. There's Casado. Save down low into the pass, ball into the line and spun past the keeper, really good. Det var det man återkommer till det med Spanien. Alltså jag tycker vi gör en riktigt bra första halvlek. Ändå ligger vi under med 13-12. Jag tycker jag fick tag i bollar, jag tycker försvaret stod bra. Jag tycker vi fick bra alltså tryck i andra fas kontringarna och vi fick hål på deras målvakter. Men ändå så ligger man under. Så man ser satt där omkring, man bara, men ja, nu sitter vi där igen och så är det liksom likadant som det brukar vara. Men vad ska vi göra? Det svinger i matcherna och det svingar ju väldigt i finalen. Så jag följde väl egentligen i garderoben också, eller i omklädningsrummet som det heter på svenska. Att det var möjligheter. Pedersen comes around from the right wing. He's it off to Carlsbergard. Ball into the line and Esker Bergendahl again. Good movement here. Ball across the line spills out of the hands. There's an empty net to shoot into. Pedersen goes alone and he squeezes that one in the top corner. There's Klar. Lagergren. Ball out to the wing. Vanen not with a great angle, but Hampus Vanen doesn't care about that. He drops it over the head of the keeper. Two goal lead again. Great angle for this. The Swedes. Handen uppe. Nu har de inte många pass. Nu kommer trycket från Sarmiento, va? Kanelias. Skjuter. Ja, det får de inte och Sverige får chansen. Nu gäller det att vänta med timeouten tills att det blir bara ett enda skott kvar. 20 sekunder. Så när vi kommer till timeouten så plejer jag gå bort till Jim. Och fråga vilken timeout kör vi? Det är noll den, för vi hade två kvar. Och då sa jag, men jag har känsla på den, vad tror du? Så sa han, ta den för laget, gå in i gruppen och kör. Hej, lyssna då! 19 sekunder! Stefan, det är Europamästaren, kör vi tysk höger! Dansk vänster! Kom rätt! Om jag inte släpper den, för hela ditt jävla liv, håll han i ryggen! Så får du mellan benen! Ja. Och sen vad jag säger där, det tänker jag, alltså jag pratar direkt från hjärtat och magkänslan. Och jag var väldigt, har jag sett faktiskt timeouten efter ett par gånger, att jag är ju extremt tydlig vad jag vill få ut och pekar med hela handen till vissa personer. Hej, lyssna! Är det så att du får läget så ta det! Han är dålig på kanten, kör! Så den timeouten, jag måste ju skratta när jag tänker på den, alltså exakt vad han säger och han står och säger liksom till Bergedal att för hela ditt punkt liv håller han i ryggen. Alltså vi vet ju vad han står och snackar om, men det är också förståeligt. Det är så mycket känslor och vi måste vara sjukt tydliga i det vi gör. Så det är bara helt enkelt extremt tydliga direktiv på hur vi ska bli Europamästare. Men det kommer förmodligen bli en klassiker med all rätt. Om Sverige mål nu så blir vi Europamästare. Men det ska göras också. Det är 5 minuter sedan Sverige gjorde mål senast. Och 5 sekunder snart. Här är Vanne och så är det Lagergren. Och så är det straff. Jag tyckte ändå att timeouten i sig blev ju lyckad. Med tanke på att vi fick ut så mycket som möjligt i de här sekunderna. Vi fick ju precis ut den straffen vi behövde. När de blåste straff så var jag säker på att vi skulle vinna. Jag hade inga som helst tveksamheter. Sen att man är så trött så att man vill kräkas och nästan bara vill lägga sig ner och sova innan på grund av all den mentala anspänningen och allting. Det är något helt annat. Jag är ju längst ner i hörnan mot vår bänk någonstans. Och Albin Lagen kommer till mig och håller om mig. Och jag sa till honom, jag vet inte om jag vågar kolla på den här straffen, men jag brukar kolla på straffen, säger jag. Så sa han, jag kollar definitivt inte. Och jag kollar lite mellanåt och då ser jag första finten, men då kollar jag väck igen.
Kolla, vi har inte kolla. Inte för att jag inte trodde på Ekberg, utan allting låg ju bara i hans händer. Ekberg fakes it once, and he puts it in the back of the net, and Sweden are the champions of the men's EHF Euro 2022, with a golden goal from the penalty line, right on the final buzzer. Ja, det är verkligen. Man får ju gåshud nå när man snackar om det liksom. Så ja, det var helt fantastiskt. Jag satte mig vid de LED-skyltarna nere vid försvaret där nere hos mig. Där satt jag på huk och ja, bara tittade. Och sen blev det ju bara total eufori. Jag stod på huk nere på 6-meterslinjen och liksom bara la mig ner och ja, alltså tårarna sprutade. Det var någon blandning mellan någon lättnadskänsla, eufori, glädje och så, men sen kom jag vet inte, han fick nog sin första hjärnskakning i den ringen, för jag vet inte hur många slag han fick i huvudet i glädjeslag, och man pussar på honom och kramar på honom och puttar och allt möjligt, så man vet det är sjukt alltså, alla bara hoppar på honom så alltså, nej, sluta nu. Man bara, vadå sluta? Så. Det är lite så, det blir ju grabbet. Man vill ju, man tar ju chansen också att slå till någon ju. Det blir ju lite så. Man vet så, har man möjlighet att slå till så kan man slå till lite hårdare om man får chansen. Så att, det tillhör ju också. Det får du nästan förklara, för jag är inte säker på att alla som tittar på detta förstår vad du menar. Nej, men alltså, vi har en otroligt bra lagsammanhållning. Och vi slår ju aldrig på varandra. Men just i sådana här tillfällen så får man ju chansen att han vet ju inte vem som slår han, för han vet ju om att han är älskad av alla. Så då kanske man kan lappa till och lite till på, han vet sig lite här i sidan, det är så jäkla ont att få en sån en riktig high five där, så att det är bara kul ju. Ja, men alltså han sköt ju hem guldet ju. Och då kan han väl bjuda på att få lite en julslag och sånt där. Så nej, men som sagt, det är ju skit att det här blir offentligt nu ju, men kanske får man själv slippa göra bra prestationer så att man får njurslag av honom tillbaka. Jag har en tendens att så här, ge folk lavetter nästan när vi vinner något stort. Jag kommer ihåg, jag gav Walter en riktig lavett alltså, när han sätter straffen mot Norge. Så, och det gjorde jag på Palle också när han räddade i OS där mot Bahrain. Fick Palle också en som vi såg sen på video, jag fattar inte vad jag håller på med. Så jag tänkte okej, nu inte liksom ge någon något sånt. För man blir ju så adrenalinpumpad att man inte vet var man ska ta vägen. Så jag tänkte okej, inte halvsänka Ekberg här, det blir inget bra, det är en lång natt sen. Så han fick någon puss istället, så jag tror jag får tänka över lite vad jag håller på med när vi vinner. När man väl uppnår någonting, då är det ju lätt i tårarna, och det är en skön känsla när man uppnår någonting i grupp tillsammans. Vi fick ju brev från kungen och drottningen, vilket var ju väldigt svårt att ta in. Det hände ett par saker där på en timme. Dels det, och sen att vi blev eskorterade av flygvapnet och lite sådana här grejer. Sen när man kom hem och såg glädjen i familjens ögon och alla nära och kära som väntade på Landvetter för oss som flög till Sverige. Då började det sjunka in på allvar att shit, det här är stort. Jag och frugan var på väg in till stan och fick applåder på spårvagnen, och det är så, man bara blev så generad. Alltså jag brukar inte bli generad av saker och ting, men det blev så, ville typ titta ner och visste inte vad jag skulle ta vägen. Men det är ju någonting som man blir jätteglad och stolt över såklart, men det är svårt att ta in.
Kommer du ihåg vad pappa sa när han släppte av er? Lycka till, vi hörs.